Alexander Kröll, kan du beskriva för alla som sitter och tittar hur det känns i magen när man kastar sig ut för fritt fall där i början? Ja, vad ska man säga? Det är lite så när man är förälskad, då har man ju fjärilar i magen, eller hur? Det är lite så det känns, men man vet inte vad som kommer hända, om hon kommer säga ja eller nej när man blir pussar henne. Så det är lite så som det känns, man vet inte vad som kommer hända. Men i slutändan gick allt bra och det var riktigt kul. Fantastisk liknelse, helt enkelt. Lycka till! Tack så mycket, tack.